was the orc at the beer! The orc at the beer! The orc at the beer! Oh, chest. Oh, I'm not. Men Micke, vill inte du ha den här grejen med Micke, eller? Va? Alltså, det är så jävla skönt! Alltså, det är så jävla skönt! Alltså, vad fan! Alltså, shit alltså, vad fan! Så shit! Aj, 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 aj. Ja, nu slutar vi. Ingen kul längre. Det var lite winter bara. Åh, jävlar. Helvete gjorde de. Då har vi 300 hits på det. Om det hade varit hits så hade jag varit ledsen. Ah, vad fan! Helvete! Alla de dör ju snart. Alla pucklar på mig. Jag bara kollar, jag ska inte ta rena grejen, jag ska bara kolla lite. Jag lovar. Jag ska bara kolla vad som är i. Det får jag göra. Jag lovar, jag kommer inte ta den. Det är lugnt, det hjälper Luna om. Ja, Mirre. Okej, Mirre, du ryker. Jag måste bara snikkolla. Jag skulle aldrig ta det, du vet du. Går det att snikkolla? Ja, det är borta! Åh, oh, nice! En kista! En gång till! Det är långt, jag har koll på Rogues! Okej, Mirre, okej, jag fattar, jag hör vad du säger. Åh, oh, jävlar! Åh, ja. Oh, jävlar vad du gör! Oh my god, jag kommer dö! Roll om Mirre dör deep wounds alltså. Jag kommer dö, tror jag. Jag kommer slå i ansiktet nu. Vilken jävla uppercut. Hörrni. Alltså det är så jävla fytter alltså. Det är två guld var. Två guld var. Oh my god. Du måste springa. Skämtar ni eller? Jag tror att exoden kommer rösta faktiskt. Ja. Oh, jävlar! Men jag dog igen! Då är det Warwinden! Det var inte meningen, Mirre. Sorry. Stackars exoden får en jävla restmaskin.